så ska vi göra något tillsammans som jag har läst om. Vad händer om så här många människor rör vid varandra samtidigt och sjunger? Det är inte så att ni inte kan den här. Ni kan den här väl. Ni kan den bättre än vad vi kan. Är ni med? Thank you.